Jaha, nu är vi här och det är den 14 december. Fantastiskt vad denna bil blir fin nu när den får så kallad specialistsjukvård utav Bengt. Ja, han får lite nya, jag vet inte vad ska kalla för lungor eller vad ska vi kalla för då. Det är lite nya balkar här och ja, jag börjar sätta ihop det nu. Det är en ny inneram i här och jag har bytt de här tre bakerst och de främre där de behöll jag. Så de är blästrade och sådär va. Så att, nej, det talar på det, men det är mycket kvar. Det ska ingen rör här och ja, nya rör till tippen och till luften bak och jag tror det blir aldrig färdigt, men den har varit nere och vänt och fått isär allt och blästrat och målat det. Sen får jag måla yttersidorna här, men jag ska svetsa lite till och då väntar vi med det till det är klart. Det ser fridligt ut, Bengt. Ja, det är fint. Nu kan jag börja nu. Satt upp, hängt upp växellådan igen här och så det är klart då va. Och hyttfäste finns här, du vet jag bara. Jag ska måla bakom med såna här grejer. Så att det blir lite färg bakom också. Men det är rengjort och blästrat det mesta. Fast det är drygt, det får jag säga. Det är inte gjort i en hand. Men imponerande, ja. Du är väl nästan här mer än du är hemma, va? Ja, det har jag varit. Jag har ju fyllt ett år emellan, vet du. Ja, just det. Ja. Jag skrev och gratulerade dig. 12-12 Johansson. Jajamän. Fyllde år. 12-12. Det är det. Jo, det har ringt när de kommer på det i och med 12-12 då, va? Mm. Ja. Ja, det är ett elände. 75 år nu. Det kan man inte tro. Ja, jag rör det som en vässla. Jag tittar på tv i morse. Det var hon Carola själv, främling. Ja, det var 40 år sedan. 40 år sedan. Det var som det var igår, va? Ja. Hade någon sagt det var 20 år sedan, så alltså är det så länge sedan. Då var det dubbelt, ja. Jo, som sagt på. Nej, vi ska la få ihop det igen, tror du inte det? Följer du tidsplanen här så att det blir i maj någon gång vi kan få duka upp långbord utanför här och frack kanske till och med? Ja, det får bli något i den vägen. Jag vet inte nu, jag vågar inte säga något, men nej, det ska han ta. Nu har det varit så kallt några dagar, då är det inte lika roligt. Jag var ju tvungen att ha dörren öppna, vet du, för att komma runt, va? Ja. Så, men nej, är det som idag eller så? Håller det bara på och grejar och kryper lite och så håller det värmen. Står den och tittar på det bara, då blir det kallt, vet du. Ja. Ja. Nej, jag tycker de balkarna han gjorde var fina, de här. Jag skulle beställt dem på Scania, men alltså, han visste inte om han fick tag i dem, men var det en som hette Lennart, han hjälpte mig och gjorde dem, va. Så att, men de är som original tycker jag, fantastiskt. Ja, det ser ju nytt ut. Ja, det ser där nytt ut. Ja, det är ju nytt också. Ja, det är nytt. Men jag menar, det är så precis gjort allting, hålen stämde, vet du. Ja, det gäller ju att det gör det här också. Ja, nu, det ska stämma. Så att, jag får ta den här. Det är de gamla, det. Den är den gamla, den var rätt bra egentligen. Om jag jämför med den andra, den var sämre. Vad gör du med dem? Kör du dem till tippen sen? Eller? Jag får gå till skrot. Jag ska spara dem lite. Jag ska borra lite hål här för några där en eldose där. Och det har jag gjort i den. Det är en ventile som sitter på baksidan. Den då. Sen åker det till skrot. Eller du säljer dem här kanske? Jag har frågat många om de vill ha någon i reserv. Men det är ingen som har tackat jag än. Men nej. Vi får lägga ut dem på nätet, va? Ja. Nej, hur skyar mig, det ska bli gött att bli om ett. Det är rätt gött nu när jag bara sätter ihop att det tar på bröten lite. Det har varit så mycket här, vet du, runt omkring, va? Så ibland går det, ni vet inte vad en är knappt. Nej. Men det är lite skillnad sen du var här sist. Jajamän. Jag tänker när jag låg här och brände ur ramen och detta, vet du, och banka och... Nej, nu är det målat bakom och allting så att det ska bli ordning fort. Sen är ju det tippramen kvar också, där får vi också ha sig en duning. Ja, ja. Ja. Så att... Nej, han var lätt här bak, må du tro förut, innan han la i balkarna. Jag tror vi kunde luft här bak och fått den och tippat framåt. Alltså, du säger det. Jaha, det var han, vägde ingenting, vet du. Nej. Ja, den har varit fin också, men jag vill spänna isär lite den här. Ja, ja.
Så att, eller? Det blir nog bra, Bengt. Ska du bjuda på en kopp kaffe nu när du är inne på ditt fina kontor? Vad sa du? Fina kontor? Ja, fina kontor, ja, just. Det här ska på sen också. Gummina de ska igenom, det går ju kablar i det, i de hålen, i de bakaste balkarna där. Det ska ändå bli roligt att trä i sånt igen, vet du, i de hålen där bak, va? Eller att du sätter det rätt hål då? Ja, för skötta, men det ger sig själv mycket. Jag har ju inte tagit några bilder på detta, men jag har det. Det kan inte komma fel, om jag säger så, va? Nej, så sa han, så jag slapp att riva allt här. Han sa, vi gunnar det här. Här är min lilla borrmaskin jag har haft när jag har borrat. Ja, den ligger hemma nu. Men jag har ju haft den och vevat då, vet du, när jag har borrat. Jag har nog borrat 200 hål i ramen. Med alla. Ja, i den nya inneramen då. Jag har ju kört efter de gamla hålen då, som var förut. Så att, ja, ett minne av typ va. Fantastiskt. Nu blir det kaffe här snart. Ja, jag sätter på här nu. Här är lite brötigt här inne. Vi får städa en gång sen i framtiden. Ja, när du ska invigningskallelse. Ja, då blir jag och slips och vit skjorta, då kan inte gå här. Frack sa jag ju förut. Så, frack sa du. Då är det fluga som gäller, va? Ja. Så. Oj. Vänta, vänta nu. Du vill inte ha så stark kaffe, varför? Det är rätt så dyrt kaffet nu. Nej, det ska jag göra. Det går bra. Ja, du ska inte se botten i koppen i alla fall, tror jag. Så. Så, nu har jag på här. Det går ju mot jul nu och ja, jag vet inte, vi får hälsa våra tittare. Ja, det är vi som har så roligt, Bengt och jag, när vi träffas emellanåt. Det är inte bara när kameran är på, utan det kan bli emellan och så blir det ju några telefonsamtal. Jajamän, jag ringer och kollar läget och så här, va. Så att, nej, så tog vi en liten bild på det hela idag. Ja, och så är det många som frågar, oj, hur går det för knappen? Ja. Och då kan jag säga, och du kan säga det själv. Ja. Att, ja. Jo då. Fantastiskt, måste jag säga. Ja, det går här. Jag var två före dig idag och tittat lite och det var ingen som dömde ut jobbet, om jag säger så, utan jag var positiva på båda två. Ja. Men då önskar vi god jul och gott nytt år, va? Ja, det får vi göra. Så får vi titta till Bengt här i vår. Ja. Har det gott alla? Ja, säger jag också. Har det gott.